känna parfymen, det är inte för att gå in dörra. En referanse till en preferanse från förra lördag. Jag trodde vi var färdig idag, men jag tog mig bä. Jag trodde du var 24, det är så lätt att säga, men du vet när du äntrar rummet ökar termostata. Klubben blir en pyramid och du är Cleopatra. Ung härskarinne med kort kjole och höja härla. To ben helt upp i taket och rum på golvet lägg låst i kärva. Du vet vad du gör med folk och du älskar att testa det. Men baby, visst du träng bekräftelse kan jag bekräfta det. Du ser det som en miljon, ingen Barbie-do, ingen silikon. Håller 103, 65 i 9000 folk spör mig kan som egentligen är god nog för det. Fuck dig utav mig, butter shop lik. Kostar pengar på det som du var en huvudpremie. Där med rik men är utan värdi. Vet vad du tränger, glas med rödvin. 2 timmar med begär. Baby du visar vägen in till på låse i kejsarens nya klär. För du är fighter. Du vet jag spötter flamma för att tända bålet. Det är tampen bränner och jag är närt målet mitt.